Så vad använder du för att dela cirkelns omkrets? En motorsåg. Pi. Va? Pi. Det där är ju ett läte. Finn, vad gör du? Va? Nej, jag gör inget. Låt ungdomarna vara i fred, Finn. De behöver plugga. Nej, jag skulle bara gå in där och hämta saker. Ja, men gör det då. Hur är Finn som pappa? Töntig. Har du några syskon? Nej, inte som jag vet om. Och smyg på ungdomarna, säger jag. Nu går vi ner och fikar, du och jag, och låter dem vara i fred. Kom. Så kom du. Ja, jag kommer. Men han har alltid funnits där närvarande för dig. Nej, inte i huvudet. Varför är det ett kors där? En religiös matteboken. Det är plus. Ja. Man räknar plus. Vad är det för bokstav? Siffran 8. Ja, ja. Jo, men det är det ju. Ja. 3. Ja, den är med. Ja. Ja. Hej! Ja, jag såg det inte. Känns det bra att ljuga med den där vita runt halsen? Ja, du förstår. Jag har lovat Ragna en lugn och fröjdefull jul. Jag tänkte berätta det här efter jul, i januari. Mm. Okay. Ja, min mormor ringde. Ja. Så hon ska skicka en bild på dig och min mamma från den där kvällen på festen. Mm. Ja, som ett bevis. Så har du en lugn jul, Finn. Så, men det är ju upp till dig om du ska berätta för din fru. Annars kommer jag tillbaka på julafton och så gör jag det.